fantastisk ära att vara CEO för ett bolag med en fantastisk organisation. Och kul att ha er här och vara med och fira vad vi nu ska vara med om. Men sist men inte minst vill jag tacka mina kollegor för ett fantastiskt jobb. Det är ni som gör bolaget. Styrelsen är representerad här också idag. Tack så hemskt mycket. Och alla rådgivare och vänner och familjer som finns här. Tack så hemskt mycket för det som har varit och det vi ser framför oss. Tack så mycket.